har solen rent utav när den 12:e omgången kickas igång. Och nu får vi njuta utav fotboll. God chans, skottet i mål! Ja, men vilket mål vi bjuds på! Mille Geil Jensen från distans. Och det är 1-0 till Häcken efter 11 spelade minuter. Oj. Ja, vi pratade med henne inför matchen. Hon trodde på mycket bollinnehav. Geil Jensen. Når in med den bollen och då är det 2-0 till Häcken. Mycket vackert spelat. Och 35 spelade minuter tog det innan samarbetet fungerar igen. Förra gången gjorde de målet Geil Jensen, nu spelar de fram den. Och Geil Jensen, och då är det också 3-0. Det är ingen offside-flagga, men det är mycket vackert. Geil Jensen för sitt andra mål i matchen. Tosmo Hegerberg. Skottet från distans, och vilket skott vi bjuds på. 4-0 kommer till sist, 77:e spelade minuten. Och hon har förtjänat ihop till det. Dilja Somers, ja, hon har försökt ett par gånger. Hon har varit så nära och till sist hittar hon också maskerna. Kontringsläget, Johansson Prakt, jätteläge för reduceringen. Och då kommer också målet för BP. Det är till en tröst, men det är likt väl Matilda Johansson Prakt som gör 1-4 i den 88:e minuten. Och spräcker nollan för Jennifer Falk och bevarar under kudden som ett fint minne. Här, Somers. Somers har ju sökt andra mål till matchen. Ska det komma här också? Nej, hon är osjälvisk. Hon passar. Molly Johansson tittar ut mot assisterande domaren. Är offside? Nej, det svaret är nej. Det är 5-1 till Häcken. Och det är Molly Johansson som trycker dit det där målet. Och där stoppar Sara Winnicka pipan i munnen. Vi konstaterar 93 spelande minuter här på Grimsta IP. Och det är Luna Nörgård Gewitz tillsammans med övriga Häckenspelare som drar det längsta strået här idag. Man gör det ordentligt. Man vinner med 5-1. Och det stora utropstecknet ifrån den här matchen måste man väl ändå påstå är Mille Geil.